Vänner, välkomna till det här mysiga trädgårdscaféet i Gula huset. Roligt att så många är här. Jag heter Helle Klein och det här är alltså IF Metalls frukostsamtal. Anders Färbe har frukostar här varje morgon och spännande gäster. Och idag har vi Amanda Lundeteg från Allbright-stiftelsen. Och temat är ju, varför heter alla chefer Anders? Och det kan man ju fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Ja, det kan. Och det är alltså, temat är jämställdhet. En av våra viktigaste frågor i samhället att prata om idag. Så att, jättevälkomna. Det är lite trångt här, men jag hoppas att ni klarar att stå där bak. Och häftigt att så många är här. Jag ska också säga att jag är chefredaktör för Dagens Arbete, som är Industriarbetarnas tidning. En upplaga på 400 000, alltså dubbelt så stor som Aftonbladet, måste man ju säga. Men nu ska jag inte skryta om tidningen, utan nu ska vi få höra vad Amanda, vad gör Allbright-stiftelsen och hur 17 ska man få bort de där Anders? Nej, det handlar det inte om. Utan hur ska vi ordna det här med jämställdheten i näringslivet? Ja, kul att vara här och kul att så många har hittat hit så tidigt. Amanda heter alltså jag och är vd på stiftelsen Allbright, som arbetar för ett jämställt och meritokratiskt näringsliv. Och det betyder att det är meriter som ska avgöra vem som får jobbet, inte faktorer som vem det är härligast att bada bastu med eller spela golf med eller vem det är enklast att speglas i för den delen. Och på Allbright så arbetar vi med opinionsbildning. Hur många känner till Allbright? Ja, men ganska många då. Vi arbetar med opinionsbildning, vi kartlägger, vi tar fram rapporter, vi gör såna här listor, vi ägnar oss en hel del åt skampåle och uthängning för att liksom sätta press på företagsledare så att de vill jobba aktivt för att bli mer jämställda. Så det vi gör varje år är att vi tar fram den här Allbright-rapporten som vi släpper i mars, och där rankar vi bolagen från bäst till sämst för att ha kvinnor i ledningsgrupperna. Och så sätter vi alla bra bolag som har jämställd könsfördelning på en vit lista. Så sätter vi alla bolag med potential, som vi säger en bra dag, som har åtminstone en kvinna i ledningen men som inte når upp till jämn könsfördelning, på en grå lista. Och sen så sätter vi alla bolag som har totalt misslyckats med att befordra kvinnor till ledningsgrupperna på en svart lista. Och i år så var det en tredjedel av börsens bolag som inte hade en enda kvinna i ledningsgruppen. Så 77 av börsens 282 bolag hade alltså inte en enda kvinna i ledningen. Mm. Och sen såg vi också att just nu är 5,5% kvinnor på vd-nivå. Och det är väl en av våra mest skamliga siffror för svenskt näringsliv, kan jag tycka. En annan grej som vi gör i rapporten är att vi listar de vanligaste namnen varje år. Och i år var ju även då Anders vanligast i ledningen. Han är vanligast i styrelsen och han är väldigt vanlig i valberedningen. Så att Anders rekryterar Anders som rekryterar Anders. Och du heter också Anders. Ja. Hur många Anders har vi här i publiken? Inte alla män. Ingen som vågar. Fyra stycken. Det är ett fint namn. Det är absolut inget fel på Anders. Jag vill bara säga det. Anders är jättebra, men det är ju lite anmärkningsvärt att det är så många Anders, och att om man inte vill ha Anders, då går det också bra med Peter, Mikael, Jan, Per, ja, alla de här vanliga svensklingande mansnamnen. Först på 17:e plats på listan över de vanligaste namnen hittar vi kvinnonamn, och där har vi då Anna och Maria som delar den platsen med varandra. Och inte nog med att de delar den med varandra, de delar den dessutom med en man som heter Stefan. Så ser det ut. Det låter som ett dåligt skämt, men det är faktiskt så det ser ut. Så att opinionsbildning, ser till att de här frågorna ständigt ligger högt på agendan. Och sen är vi också ute och utbildar på företag och får företagen att bedriva aktivt förändringsarbete så att de ska bli mer jämställda och meritokratiska. Vad bra! Tack så långt! Men nu får väl Anders komma till tals. Och Anders, IF Metall, på er senaste kongress så tog ni beslut om att ni är feministiskt fackförbund. Det är maktpåliggande. Vad säger du om det? Ja, och det känns jättebra att vi har faktiskt tagit det beslutet. Och det är klart att om du bortser från sitt namn, det kan jag inte göra mycket åt. Men det som är det viktiga, tror jag, det är just att, och det är det som tycker Amanda och Allbright-stiftelsen gör, det är att man sätter fokus på att det faktiskt är ett bekymmer att näringslivet är så oerhört segregerat som det faktiskt är. Framförallt inom topparna på näringslivet. Och vi har ju,
Och det samtalas ju ganska mycket om detta inom näringslivet och från fackliga organisationer. Så att det är klart att det är en del i det vi håller på med. Men det framförallt som vi försöker göra som fackförbund, det är ju att vi är ett mansdominerat fackförbund. Vi har 20% kvinnor, men det är ändå som så att vi är LOs tredje största kvinnoförbund. Och det är förpliktigar. Vilket innebär att vi strävar efter en ordentlig jämställdhet i ledningar både lokalt och centralt. Och vi har idag i förbundet, vi har en absolut 50-50 ledning. Vi har en förbundsstyrelse som är 40% kvinnor i. Med tanke på att kvinnornas andel i förbundet är 20% så tycker jag det är ändå ganska rimligt. Vi börjar få samma effekt ute lokalt. Men det är ju så med mycket runt jämställdhetsfrågorna, och det är därför det är viktigt att hela tiden lyfta dem, att tar man inte tag i dem, är man inte hela tiden på alerten i frågorna, så faller de undan. Därför att normen är så ohyggligt stark att det liksom, du måste hela tiden spela på om man kan säga spela som vänster, på vänsterkanten, spela väldigt, väldigt ihärdigt och långsiktigt och strategiskt för att det ska överhuvudtaget förändra sig, även i en facklig organisation. Och vi har börjat med det arbetet sedan ett antal år tillbaka och vi kommer att fortsätta. Och det här är ju ett sätt att också öka vår sammanlagda kunskap om genusfrågor. Det är därför den här samtalen är så ohyggligt viktig. Det här som Amanda sa, att Anders väljer Anders som väljer Anders i valberedningar och så. Är det något man känner igen från fackföreningsrörelsen också? Jag tänker på, ni har ju satt som mål att ha 30% kvinnor på ledande poster inom IF Metall. Trots som du säger att ni har egentligen bara 20% kvinnliga medlemmar. Det är en sorts kvotering. Jag använder ju aldrig begreppet kvotering. Utan jag använder väldigt tydliga mål. Därför att jag tror att just mål och att drivas av en målstyrning är många gånger viktigare än att faktiskt räkna numerärer. Men det som du säger om valberedningen har en nyckelroll och vi lägger ner ganska mycket arbete på att ha utbildningar, diskussioner med våra valberedningar och valberedningsordföringar på alla nivåer. Det är ett ohyggligt viktigt arbete som valberedningarna gör, därför att i och med att vi är 80-20 så krävs det extra arbete från valberedningen att faktiskt lyfta kvinnorna. Och vi har ju lärt oss, och det tror jag också Amanda känner väl igen, att det är klart att när du får in en kvinna i en styrelse, det hjälper föga. Du måste ha fler. Du måste ha flera speglar i. Och det är det som gör att vi har vårt mål på 30%, och det är liksom, vill säga att det är en förutsättning för att faktiskt kvinnorna ska bli sedda. Amanda, häromdagen så var Antonia Axelsson Jonsson och andra kvinnliga VD:ar och bolagsstyrelser kvinnor ute och debatterade idén mot kvotering i bolagsstyrelser. Var står Allbright Stiftelsen där? Ja, vi har ju länge kämpat för att företagsledarna ska äga den här frågan själva och driva förändringen. Och jag tror inte att kvotering är den optimala lösningen på det här problemet. Vi ser att kvoteringslagen skulle påverka ungefär ett par hundra kvinnor i dagsläget, och jag tycker att det är fascinerande hur stort utrymme kvoteringsfrågan får i debatten med tanke på hur få den faktiskt kommer att påverka. Tittar vi på ledningsgruppsnivå så har vi 20% kvinnor där, medan vi har över 30% kvinnor i styrelserna. Så jag skulle hellre vilja se ett större fokus på ledningsgruppen och på vd-nivåerna. Vissa branscher har ju redan kommit upp till 40%. Fastighetsbranschen, de kom faktiskt till 40% kvinnor i år i och med årets stämmosäsong. Finansbranschen ligger på 37, konsumenttjänster ligger också på 37, så det händer ganska mycket på styrelsenivå. Sen så, vi har precis öppnat en systerorganisation i Tyskland. Där är liksom läget ett helt annat, de ligger 10 år efter oss när det kommer till jämställdhetsfrågorna. Där förstår jag att man behöver kvoteringslagstiftning lite starkare driv som hetsar på det så det går lite fortare. Men i Sverige så har vi som sagt ett annat utgångsläge. Vi kommer nå jämställda styrelser inom några år utan kvotering. Så jag skulle hellre se att vi fokuserade, att vi hade en lika intensiv debatt om till exempel en delad föräldraförsäkring. Det,
Vi kommer till den snart. Men jag tänker på det, för ni kör ju då strategin lite skampåle som du sa, och uthängning, benchmarking kan man också kalla det. Så kan jag också säga. Men, ja, det är vackert. Vad tror du om det, Anders? Är det ett smart sätt? Ska ni börja göra det mellan era olika avdelningar? Bra idé. Ja, alltså, men jag tror ju, men skampåle, det är ett tufft begrepp, va? Men benchmarking är ju ett ord som låter lite mjukare. Tävling är ju en annan. Va? Men alltså, det handlar ju väldigt mycket om att tala om också från ledningar på alla nivåer att det här är viktigt. Det är därför vi gör det. Vi har inte råd att ha ett samhälle som faktiskt fortsätter att nedvärdera hälften av befolkningen. Svensk industri har inte råd att faktiskt inte ta fram kvinnor i ledande positioner. Därför att det blir bättre företag, det blir bättre arbetsplatser, det blir bättre näringsliv med en mer könsblandad del. Och det är där jag tror man måste diskutera. Varför, hur ska vi öka tillväxten i Sverige? Hur ska vi öka industrins attraktionskraft? Och det är klart att då måste kvinnorna in inom industrin. Och då i den turen så är det naturligtvis att ledningsgruppen måste vara könsmässigt balanserade. Jag tycker det liksom hänger ihop väldigt självklart. Hur reagerar de här företagen och företagsledarna som hamnar på svarta listan liksom? De blir ganska så arga. När vi har släppt den här svarta listan, då går ju vi ut och pratar om den i media, vi sprider den på universitet och säger: hej student, vi har listat bolagen du inte vill söka jobb på. Och då ringer såklart HR-chefer och marknadschefer till oss och vd:er och skäller och är arga, för de tycker att vi är taskiga som har satt deras bolag på en svart lista. För de gör ju så fantastiskt arbete på ingångsnivå med de här frågorna. Och då säger vi: toppen, fortsätt med det arbetet, men jobba också konsekvent genom hela organisationen. För vi ser ju att en tredjedel av bolagen faktiskt misslyckas totalt med att befordra kvinnor. Och 9 av 10 bolag har fortfarande inte jämn könsfördelning. Så att, ja, de blir arga. Jag tror att skampåle är ett bra ord, för det sitter press. Jag satt med Nordnets vd för ett tag sedan, och han var såhär: ja men fan Amanda, vad ska jag göra nu då? Hur kan jag klättra på listan? Berätta, vad ska jag göra, vad ska jag göra? Så, för de är så tävlingsinriktade. Och jag tänker ändå att det är liksom, det biter. Men vad är din analys? Alltså, varför är det svårt att få Anderssarna att liksom lämna sin plats då för att kvinnor ska komma fram? Det handlar ju väldigt mycket om gamla traditioner där, som sagt, män länge har premierat män. Det har alltid varit så. Vi har också den här traditionen av att kvinnan ska ta huvudansvar för hem och barn. Kvinnor tar fortfarande ut 75% av föräldraledigheten. Gör merparten av det obetalda arbetet i hemmet. Vi ser ju att männen springer ifrån i familjebildande åldrar. Så att det är de här gamla traditionerna, strukturerna som hänger i sig, som är så otroligt svåra att förändra. Hur ska man bryta det då, Anders? Börjar det i familjen eller var? Jag tror att man måste se att det handlar både om vad man kan göra. Familjen är en del och det är en viktig del. Och då, vi kommer tillbaka till det för alla försäkringar kan tänka mig. För den spelar en nyckelroll, tror jag, så att säga, i kvinnors möjligheter. Men det handlar också om arbetslivet. Det handlar om att ge kvinnor möjlighet till arbetsutveckling på samma sätt som män. Det handlar om att chefer i all ära, men det handlar om att få in också könsblandade arbetsplatser. Vi har ju bekymmer inom industrin att det är för få kvinnor som söker till de yrkesinriktade linjerna. Vad beror det där på? Man brukar ju liksom fördomsfullt säga att det är så tungt och slitsamt. Men det är väl mer tungt i vården? Ja, alltså är det för tungt för kvinnor, är det för tungt för män också. Va? Så att det, liksom, det där är nys. Va? Jag tror att det beror på att vi har någon form av väldigt tydlig normering i samhället. Va? Det vill säga att industri, det är manligt, teknik är väldigt manligt inriktat. Och sen är det vård, omsorg, utbildning, det är mer kvinnligt inriktat. Va? Och det handlar, tror jag, väldigt målmedvetet, att försöka få ett målmedvetet arbete att bryta de här normerna. Och då måste man, tror jag, premiera kvinnor in i exempelvis tekniska utbildningar. Då måste målmedvetet satsa på att faktiskt blanda. På samma sätt som jag tror att SKL och kommun och landsting har ett uppdrag i att få in mer män i både vården och omsorgen. Därför att det vi ser ju det, alla vet vi det, att har du en blandad arbetsplats så är det bättre arbetsplats utifrån alla perspektiv. Så att det är ett oerhört långsiktigt, målmedvetet, tålmodigt arbete.
Sen kan väl en del använda skampåla och andra benchmarker. Alltså, det viktiga är att vi liksom drar ur konsekvenserna. Det vill säga att vi inte stillatigande ser att män rekryterar män eller att svenskfödda rekryterar svenskfödda, utan att vi faktiskt ser att det är mångfald som berikar och enfald som fördummar. Skulle jämställdheten kunna bli nästa avtalsrörelse, stora fråga? Vi har ju den i varje avtalsrörelse, faktiskt inom industrin. Vi har ju också, vi gör ju alltid så att både när vi ställer kraven inför avtalsrörelsen och när vi har gjort en avtalsuppgörelse, så gör vi också en analys utifrån ett genusperspektiv. Det har vi gjort i många år. Att bedriva den i en avtalsrörelse, vi har gjort det i år, så fick vi till stånd en diskussion om att förbättra jämställdheten i en form av ett av våra fyra viktigaste avtalskrav. Det räcker dock inte med att man på så att säga någon nationell nivå blir överens om att det här är viktigt. Det här måste bottna ute i verksamheten, ute i de enskilda företagen. Och det är där det sitter mycket. Du tänker på Ålbergsstiftelsen, ni siktar liksom där uppe. Det är vd-arna, det är ledningsgrupperna, men bryr ni er om hela arbetsplatsens jämställdhet? Absolut, vi tittar ju också hur det ser ut i, liksom, i organisationen i stort, och apropå den här liksom, könsuppdelningen och de stereotypa valen som när man går på skolan. Så jag läste ekonomi vid Uppsala universitet och vi var 500 som började samtidigt. Skillnaden var att vi var lika många kvinnor som män. Skillnaden var att kvinnorna valde att läsa marknadsföring, organisation och internationell affärsverksamhet. Männen valde finansiering. Mm. Och sen så ser man att kvinnorna börjar på HR-avdelningen, marknadsavdelningar, alltså de här så kallade stabsfunktionerna som är liksom stödfunktioner, och männen går in på affärsområdessidan, och det är ju det som premieras sen om du vill på en vd-position till exempel. Så att de här könsstereotypa valen är jätteviktiga att komma åt, och nu kommer det ändå ganska många bra initiativ att få in kvinnor i tech till exempel. Man gör så här Tekla-festivalen för unga tjejer som är ett coolt initiativ. Jag skulle också vilja se lite så här coola omvårdnadsinitiativ, någon så här omvårdnadsfestival för unga pojkar till exempel. Så att man måste börja jättetidigt. Det börjar ju redan på gymnasiet när man börjar göra sina första val, som sen påverkar vad du väljer på universitetet, som sen kommer att få effekter på hur det ser ut på arbetsmarknaden. Så det är ju ett sätt att jobba på. Och sen så kan ju företagsledare göra sitt genom att tänka på att liksom inte knacka Anders på axeln bara när det öppnar sin position på säljavdelningen, och liksom tänka på att man också ska slussa in män på HR-avdelningen. Kära publik, ni får jättegärna vara med i det här samtalet också. Så vifta om ni har en fråga till Anders eller Amanda, eller en kommentar. Där har vi en. Du kan säga, så kan jag återupprepa den här. Förlåt? Jag kan upprepa din fråga. Ja, Bertil Ekvall heter jag, kommer från Borås. Jag skulle vilja höra lite, hur ser det ut i jämförelsen offentlig-privat? Jag som jobbar i Borås stad, och vi har kanske en bild av de tekniska förvaltningarna har rätt stor del kvinnor i ledande positioner. Bra, vi har fått en fråga. Hur ser det, om man jämför offentliga sektorn och privata sektorn? Det var en fråga från Bertil i Borås här, och som har en känsla av att på de tekniska förvaltningarna i kommunen då så är det ofta fler kvinnor i ledande positioner. Finns det någon skillnad här, offentlig och privat? Vi har inte kartlagt offentlig sektor. Vi får många förfrågningar om att göra det, så det kan mycket väl komma. Men det sägs ju ofta att det ser bättre ut. Jag tror att det är lite samma sak där, att det är många kvinnor på ingångsnivå och på andra nivåer än chefsnivå, men att det fortfarande råder en ganska stor mansdominans i toppen. Så ser det i alla fall ut i liksom statliga yrken. Mm. Vill någon mer fråga just nu? Ja! Hej, jag heter Rika, och jag undrar, vad har finansbranschen och fastighetsbranschen och de som ändå har gått fram idag, vad har de gjort för att det ska bli bättre? Ulrika Fjällborg, journalist, ställer frågan om vad har finansbransch och fastighetsbransch, de som ändå inte längre är på svarta listan, vad har de gjort för att bli bättre? Det är väldigt tydligt. Fastighetsbranschen är helt fantastiska när det kommer till att arbeta med de här frågorna. Jag vet
ingen annan bransch som driver på, pressar på som de gör. Varje år i Almedalen till exempel så har de flera seminarier på det här temat, fast de som sagt nu har nått 40% kvinnor, så de är helt otröttliga, de fortsätter att tjata om det här. Det finns också en tradition av väldigt starka nätverk i fastighetsbranschen av kvinnor som har organiserat sig och drivit på de här frågorna väldigt aktivt, och de har använt sig mycket av manliga nätverksstrategier, att när jag kommer upp i styrelsen då tipsar jag om dig. Eller då, ja. Lite mer bastu sådär? Lite mer bastu, bastustrategi. Nej men och sen så har de också facket och fastighetsarbetsgivarna har gått samman och arbetat tillsammans för att liksom motverka löneskillnader, för att främja delad föräldraledighet och liksom gjort branschen mer attraktiv för både kvinnor och män. Och finansbranschen, det är lite mer liksom, det kan man undra lite mer vad de har gjort, men jag vet att de är, apropå att jag träffade här, när vi säger finansbranschen så pratar vi också om bankerna, och det är ganska få bolag och de konkurrerar om talangerna, så att, och de flesta av de vd:arna har jag träffat och de är jäkligt tävlingsinriktade och de har satt tuffa mål, de har insett att ja men okej, vi måste kartlägga kulturen, de har så här gender time, att ta reda på vilka som får ta mest tid på möten till exempel, eller vilka är det som hörs, är det män eller kvinnor, vilka idéer blir bekräftade och så vidare, så man har jobbat lite med kulturen och sådär för att göra branschen mer attraktiv. Ja, en fråga till Tavis. Ja, Susanne Nyström, ledarskribent. Jag tänkte bara höra hur industrin jobbar för att få in fler kvinnor. Vi var inne på det, men 2080 är ganska klart. Ja. Har vi fråga om hur jobbar man inom industrin där det är ungefär 20-80, alltså det förhållandet mellan män och kvinnor, hur många som jobbar. Hur ska man få fler kvinnor att jobba i industrin, Anders? Det pågår ju en del arbete, det ska jag lite snabbt säga, så att också industrin försöker att både göra så att säga industrijobben mer tydliga för unga kvinnor. Det görs en del projekt och annat, men jag tror att det vi märker som industriarbetare, det är så att säga att kvinnor får mindre kompetensutveckling än männen, mindre möjlighet att utvecklas i jobbet än männen, och nu pratar vi på arbetarsidan. Och det ser nog likadant ut på tjänstemannasidan i vår bild. Jag tror att det är några saker som är ohyggligt viktiga. Det ena är så att säga att ägarna, företagens ägare, måste bli mycket, mycket tydligare. Om familjen Wallenberg, Lundberg etc. pekar med hela handen, då händer det något ute i bolagen. Om de säger att nu ska vi ha upp en jämställdhet, nu ska vi ha ett ledarskap som faktiskt speglar befolkningen som helhet, och så ställer man krav ut i sina divisioner, i sina delar, då får det resultat. Därför att det tycker jag saknas, alltså ägaransvaret är det ena. Det andra, det är att diskussionen om normen, för jag tror ändå att mycket bottnar tillbaks i den här normsynen som finns, den är inte utbredd inom det privata näringslivet. Det är bara till att gå på ett industrimingel i Almedalen. Alltså, ja, gör gärna det. Framförallt ni som är kvinnor. Ja, det blandar upp lite bättre i alla fall. Ja, men det är normen. Och det är som, så jag läste något citat någon gång som jag tycker är så himla bra, att den sista att upptäcka oceanen är fisken. Jag tycker det är bra. Det är liksom, då kan man ju då som man, och dessutom hetandes Anders, säga att om då händelsvis jag nu har då fått upp ögonen för detta, då finns det ju hopp om mänskligheten. Ja, men det ligger väldigt mycket i det. Man brukar ju säga att varenda förskolepedagog ska vara genusutbildad. Jag kan tycka att varenda företagsledare ska också ha kunskap om liksom hur makt, normer, stereotyper, strukturer påverkar oss. Ska man leda människor så behöver man ha koll på de grejerna. Kör ni sådana utbildningar? Ja, vi har börjat utbilda mer och mer. Vi är en sån liten organisation, men vi kommer att utbilda om det finns betalningsvilja. Ja, en publikfråga till. Jag tänkte på de här listorna du pratade om. Jag lyssnade nog lite dåligt. Det var 30 på svarta. Det är 77. 30%? Ja, precis. Och hur var fördelningen på de andra två då? 168 bolag tror jag att det är på den gråa listan. Och vad blir det då? Är det 32 på den vita? Mm. Ja,
Jag var ju så sjuk när vi höll på med huvudräkning i skolan. Ja. Hur många procent är det här då? Det var inte många på vita listan. Det var det jag ville höra. Så är det. Det är för få på vita listan. Det kan vi slå fast. Hörrni, vi har pratat om normer. Och vi är ju inne på, du skriver i Dagens Arbete idag, Anders, om att det faktiskt också börjar i familjen. Och föräldraförsäkringen är en het politisk fråga. IF Metall, vad driver ni där? Vi har ju haft en diskussion på våra kongresser om föräldraförsäkringen och alltså målet är en individuell föräldraförsäkring, vägen dit en tredelning. Sen hade vi en diskussion på senaste LO-kongressen här för några veckor sedan och jag hade förmånen att själv vara föredragande i de där frågorna runt föräldraförsäkringen och argumentationen för en linje på en ren individualiserad föräldraförsäkring, den vann kongressens gehör och jag tycker det är väldigt bra därför att du måste våga spetsa i den frågan. Vi har väl varit inom fackföreningsrörelsen tror jag lite för försiktiga i att ställa de här ganska utmanande politiska kraven och framförallt de som är manligt dominerande förbund så blir det en, det är inte så himla populärt att som förbundsordförande kommer ut och säga till männen i IF Metall att nej, vi slåss för en individualiserad föräldraförsäkring. Men för fan, sicken, säger gubbarna då. Är du inte klok eller? Hur tänker du? Och så blir det inte en diskussion. Men man måste våga ta den ledarrollen tror jag. Och jag tror att vi har faktiskt, men alla analyser visar ju så att säga att kvinnorna är hemma mera, man förlorar mer inkomst, man förlorar mer utbildning, karriärväg etc. etc. Om vi nu vet detta, då måste vi göra någonting åt det. Mm. Vad säger Allbergsstiftelsen? Men helt överens. Jag tycker att det är fascinerande som sagt att man är helt obrydd för att lagstadga om kvotering men inte om en helt delad föräldraförsäkring som man vet skulle få effekter för så enormt många människor. Och vi har ju en otroligt könsuppdelad arbetsmarknad. Vi har problem med att kvinnor arbetar deltid, kvinnor har lägre löner, vi har rekordmånga fattigpensionärer som är kvinnor. En delad föräldraförsäkring har ju faktiskt potential att komma åt alla de här delarna. Men Anders, det är väl också som att bara lägga till en sak att det finns ibland ett synsätt på, inte minst på föräldraförsäkringen, att den är min individuella rätt. Och egentligen är det som den som alla andra trygghetsfrågor, det är ju så att samhället ger ett antal slantar till en föräldraförsäkring, då ska samhället också ha en uppfattning om hur det fördelas. Det finns en värdering där. Det finns en grundläggande värdering. Vi har varit dåliga tror jag i att faktiskt i flera trygghetssystem, det gäller inte bara föräldraförsäkring, att faktiskt tala om att det här är ett samhälleligt åtagande. Då också samhället har en både skyldighet och rätt att ställa krav på de som nyttjar. Du sitter ju i Socialdemokraternas verkställande utskott också. Får du med dig? Partistyrelsen, intervju. Nej, förlåt. Men jag har skapat din karriär här. Frågan fick då. Men i partistyrelsen, får du med dig Stefan Löfven och Socialdemokratin i den här frågan då nu med individualiserad föräldraförsäkring? Jag tror att det kommer bli en väldigt intressant diskussion nu inom Socialdemokratiska partiet inför partikongressen nästa år. Det är svårt att säga om utfallet, men jag tror att socialdemokratin är ganska mogen att faktiskt ha en rimlig riktning på en helt individualiserad föräldraförsäkring. Här viftas det, Ulrika. Jag pratade, Anders, om att då blir gubbarna arga när jag kommer och kräver individualiserad föräldraförsäkring. Men om vi drar argumentationen för dina medlemmar bakom det, alltså att män i mycket högre utsträckning än kvinnor har sämre kontakt med barn, drabbas hårdare vid skilsmässor, de leder självstatistiken, missbruksstatistiken när det kommer privata kriser i livet. Hur argumenterar du, Anders? Alltså privat har ju männen jättemycket mer att tjäna på individualiserad föräldraförsäkring. Och professionellt av kvinnor. Ja, jag håller helt med dig, va? Men det bygger någonstans på att som och det är därför jag hela tiden tar avstamp i både värdering och normfrågor. Va? Det vill säga att det bygger på att man måste prata om det. Det går inte att tala om för män, oavsett om de är industriarbetare eller annat, att nu ska ni göra så här utan att motivera väldigt tydligt och ge en idémässig grund. Alltså för mig är det fullständigt självklart att om jag som facklig ledare står för människors lika värde så gäller det också mellan könen. Det gäller också synen på samhället som helhet.
Då kan man inte liksom säga att ja, men det är en privat sfär och det är en offentlig sfär. Då måste man våga ta resonemanget. Så att svaret på frågan, jo, men man måste ta sig tid att prata. Och vi måste resonera mycket om det. Vi har gjort det nu ett antal år och vi kan se i vårt förbund hur så att säga, kunskapen, medvetenheten om den här typen av frågor hela tiden ökar. Och det är jätteroligt. Vi genomför jämställdhetsutbildningar för våra avdelningsstyrelser. Vi har det ute i lokalt, ute på klubbar, på företagen. Men det tar väldigt lång tid. Och jag är en otålig jäkel. Så man får ju hela tiden driva på, driva på, driva på. Men jag tycker ändå att väl motiverat och i en sansad diskussion. Därför det som ibland inträffar, som vi alla vet i den här typen, det är att du ställer någon form av så enorma, ja, så den ena sidan säger si och den andra sidan säger så, och ingen vill se någon form av möjlighet till mittensyn. Och det är väl där vi måste landa, det vill säga att det är inte så svart eller vitt, men vi kan göra något tillsammans om vi faktiskt utgår från våra grundläggande värderingar. Jag tänkte på det, 8 mars i år så ledde jag ett seminarium som faktiskt IF Metall hade tagit initiativ till, och då hade jag 7 avtalssekreterare. Det var från IF Metall, det var från Byggnads, det var från Elektrikerna, det var från Målarnas, det var från GS-verket, det var hela bunten där, alla män. Det var det som var poängen att visa just då. Ja, och det finns ju en, för det är lite som Amanda var inne på, att kvinnorna blir HR-chefer inom ledningsgruppen. Alltså, vilka positioner får kvinnorna i fackföreningsrörelsen? Blir man jämställdhetsansvarig? För det är de tunga frågorna, är ju ofta avtalsfrågorna. Ja, nej, men du pekar helt på rätt, och det är skäl till det här seminariet var för att visa att det finns en sån här obalans. Det finns också inom fackföreningsrörelsen. Vi har fler jämställdhetsansvariga som är kvinnor, vi har många studieorganisatörer är kvinnor, alltså kallar det då lite mjukare frågor. Vi har allt för få huvudskyddsombud som är kvinnor. Vi har hygglig representation när det gäller klubbordföringar och avdelningsordförande, det är de tyngsta uppdragen. Va? Men vi har mycket kvar att göra. Förhandlingsdelegationerna har vi nu lyckats få hyggligt jämställda på nationell nivå, men ute lokalt så är det fortfarande en väldigt manlig dominans. Så att det återstår mycket. Vi har börjat en resa sedan ett antal år tillbaka, och den resan måste vi fortsätta och målmedvetet hålla i. Har ni satt tydliga kvantitativa mål även på olika avdelningar, eller har ni satt för organisationen i stort? Nej, vi har som ett beslut, ett kongressbeslut från förra kongressen 2014, att alla beslutande rådgivande organ på alla nivåer ska vara minst 30% kvinnor. Från avdelningen uppåt, liksom. Från arbetsplatsen uppåt. Ja, sen har vi arbetsplatser där det är en omöjlighet. Ja, bara finns män. Ja, likväl som att vi har arbetsplatser där vi har nästan bara kvinnor inom tvättindustrin till exempel. Det var det motsatta problemet. Ja, och det där är intressant. Om man nu tar tvätterierna som är intressant, det är ju en viss konflikt som pågår där just nu på arbetsmarknaden. Men den är intressant. Jag tänker på det här, Amanda, för att du var inne på hur fastighetsbranschen nu har lyckats bra på lednings... Finns det inte också en klassfråga i det här? Det man kan se ett mönster att det är de som... Kvinnorna får ofta de sämsta lönerna och även sämsta arbetsmiljöerna. Så är det ju ofta i tvätterierna. Ser ni så, alltså, tar ni hänsyn till sådana perspektiv? Ja, eller jag tänker att det handlar väl om att där männen är där är statusen högre, eller den blir högre och lönerna blir högre. När män kommer in i liksom kvinnodominerade sektorer så händer ju någonting med lönerna, på samma sätt som när kvinnor kommer in på mansdominerade sektorer, då går lönerna ner. Så det är väl inte liksom så att det är så kanske nödvändigtvis alltid från start, utan att det är liksom statusen följer med där männen är. För hur ska man komma till rätta med detta med de ojämställda, alltså lönerna och arbetsmiljöerna? Ja, det är väl den där 10 000 kronors frågan, ja. Som inte finns ett enkelt... Vi slutar enkelt... där. Nej, men det finns inte ett enkelt svar på den. Va? Därför att om vi pratar tvättindustrin, där är det naturligtvis, det finns en kvinnodominans. Det är därför som vi har en fight om deras lönevillkor just nu. Va? Men där som problematiken ligger, den ligger i ett synsätt ifrån framförallt företagen. Att tvättindustrin ska vara lågavlönad. Det ska, det spelar ingen roll om det är män eller kvinnor, det ska vara lågavlönad.
trots att man har 20% marginaler inom tvättindustrin och vinstmarginaler som gör, så har man ändå pressat ner det. Och då blir kvinnorna drabbade, därför det är framförallt kvinnor som finns där inne. Det är framförallt kvinnor som har, missförstår man rätt, men haft råd att ta de jobben. Därför man har liksom inte haft kravet på att komma upp. När vi ser, när vi blandar, när kvinnor kommer på mansdominerade arbetsplatser, förutom att arbetsplatsen blir bättre, det får ett bättre kvalitativt arbete utfört, så får du också naturligtvis en löneutjämning. Ett exempel är när man tog in målmedvetet uppe i Boliden i gruvan i Aitik, målmedvetet plockade in kvinnor i bland gruvarbetarna. Det var väldigt bra för alla. Det var sån win-win. Va? Det blev bättre kvalitet på jobben, det blev mindre skador på de stora maskinerna. Det blev en bättre löneutveckling för kvinnorna som kom då upp i männens löner. Men det bygger på, i det här fallet, ett företag som målmedvetet sa att nej, vi ska ha 50-50 bland gruvarbetarna. Det är ett ansvar tillbaks på ledning, om det sen är en organisation, i ett företag eller vad det är. Du måste vara jättetydlig på målsättningen. Kollar ni lönelisterna, eller på säga? Jämför ni sånt? Vi har kollat på ledande positioner och på styrelserna. Har vi tittat på. Och där är det ju ganska demokratisk lönesättning på så vis att alla ledamöter har samma ersättning förutom ordföranden. Och då blir ju männens ersättningar högre eftersom ordföranden i stort sett alltid är en han. Så att det är ungefär samma skillnad där. Kvinnor har 85% av männens ersättning till följd av det. Men när ni tar fram branscher och företag och säger att de har det bra, de är bra på jämställdhet, kollar ni då också hur det ser ut på arbetarsidan? Nej, det här är bara representation. Det är bara där uppe. Ja. Ja. Men det kan mycket ni kanske handla. Kan samköra här. Ja, nej, men alltså det är ju, vi har ju, alltså vi kör ju väldigt, och har gjort många, många år, alltså den lönesatsstik utifrån könsperspektivet. Va? Och vi har, hur konstigt den kan låta inom industrin, trots att vi då har fungerande lönesystem, så har vi fortfarande oförklarliga löneskillnader mellan män och kvinnor på 4%. Så vi kan inte förklara det. Annat än att, som vi har varit inne på, det finns en omsättning. Det vi framförallt ser, det är ju att när man på arbetsplatser ger möjlighet till kvinnor att få kompetensutveckling, att få vidga sin arbetsinnehåll, då kommer vi också åt de könsmässiga löneskillnader som annars inte identifierar. Mm. Vi har en publikfråga. Ja, Tilda Nilsson, parlamentet. Jag undrar, vilken roll har företagen i att bryta det normkritiska, alltså det normkretsloppet som vi lever i? Är det först att man ska börja tänka normkritiskt och företagen följa efter? Eller är det företagen som måste sätta en stor förebild och sätta nya fokus eller nya mål som visar och säkert det kritiska tänkandet att följa efter? Hur ser du på det? Just det, det är lite hönan eller ägget. Vad kommer först? Vad är företagens roll egentligen i den här kampen? Förstår du frågan? Jag Amanda? Hörde inte det. Nej, alltså hur, om ni nu säger att vi ska bryta normer och normkritiken, är det så att man först måste ha den här normkritiska debatten och sen kommer företagen att förstå det där? Eller är det så att det är företagen själva nu som måste gå ut och bryta normen? Alltså var börjar kampen? Väldigt enkel fråga. Nej, men jag tror att det måste börja med liksom kunskapsinhämtning. Vi ser att de företagen som har gått från mansdominans till jämn könsfördelning, de har börjat med att vd:n har införskaffat sig kunskap om normer, strukturer, stereotyper, makt. Det måste börja med så att man får ett genuint engagemang, så att man inte bara börjar sätta mål och inte riktigt vet vad man gör. Det är en absolut förutsättning för att det ska hända någonting. Hur ska man få med sig männen då? För att det är, om man nu ska bryta normen, för det är ju lite där skam på och allt, är det männens fel? Alltså finns det inte en fara i att det blir att man känner sig liksom anklagad som man och tycker det här är skit? Jo, nej, jag tror inte alls på det där att man ska måla ut halva befolkningen som onda. Nej, som onda. Va? Att, alltså fortfarande grundvärderingen ligger där, va? Det vill säga människors lika värde, va? Oavsett om det är män eller kvinnor. Vi har mängder av män som är oerhört hårt utsatta i tuffa arbetssituationer, i arbetsmiljöer med låga löner. Så att det liksom, man gör det för enkelt för sig om man bara gör det till en man-kvinna-fråga. Va? För då får du den här, antingen skuldbelägger du den ena delen och vilka ska då bli de goda drivkrafterna. Jag tror att det handlar väldigt mycket om att föra samtal, resonera och få flera att se att ja, vad fan, det är ju smartare.
Det blir bättre företag, det blir bättre lönsamhet, det blir ett bättre samhälle om vi delar på grejerna. Det är smartare, det är den insikten jag tror som måste finnas. För när den insikten finns, som jag tror vi alla här ser, det är klart att då blir också frågorna viktiga. Och då bör du prata, ja det här är nog viktigt att vi nu faktiskt får fram kvinnliga chefer på de tunga industrierna. Om det sedan är vd-platser eller om det är andra i produktionen, va? Labbenör. Det spelar mindre roll, men att de måste fram. Men de måste bygga på en ärlig inriktning och en insikt om att det här är ohyggligt viktigt för att faktiskt göra bra affärer i slutet. Är det så att, alltså om man kan liksom jämställdhetsarbete, jag tänker mig om facket blir ännu bättre på detta med jämställdhet i sina egna, så kan det också påverka företagen, alltså uppåt? Absolut. Absolut. Alltså, man har utgångspunkten på att diskrimineringar och fördomar, det hotar både tillväxt och hotar utveckling. Om vi då som facklig organisation kan faktiskt visa att ja, vi klarar det. Vi klarar ju faktiskt att ha en hygglig representation bland förtroendevalda, även om vi är ett mansdominerat förbund. Åh, jag klarar, ni är lite kvar. Ja, vi klarar det. Va? Men viktigt är att notera att vi klarar det, att man klarar att göra det. Och då klart att det i sin tur ökar en press för att om våra klubbar ute som ändå är med i en diskussion om tillsättning av vd hela tiden ställer frågorna, vad har ni för könsperspektiv i den här frågan? Mm. Så får det betydelse. Mm. Allt spelar roll. Mm. Amanda? Eller det var en fråga. Ja, jag har en fråga. Anke heter jag. Mm. Anders säger kanske också någonting om ålder, födelseland numera. Mm. Och då undrar jag, diskuterar ni jämställdhet och jämlikhet i samma sammanhang eller separerar ni de diskussionerna och varför? Just, alltså hör även annan bakgrund också samman med det här med jämställdhet och jämlikhet? Mm. Svaret är tudelat. Ja, det gör vi. Det är ganska ofta. Men det vi har valt att göra det är att för att just fokusera på jämställdheten är det där vi har satt upp tydliga mål. Det vill säga vi har satt upp det här 30%-målet i vår organisation. Sen har vi en diskussion om också när det gäller då etnicitet. Vi är ungefär var fjärde av våra medlemmar har annan bakgrund än en klassisk blågula. Men där är inte vi framme. Vi har en bit att gå där. Vi kan ju säga att på onsdag morgon så har vi ett frukostsamtal med komikern Tinat. Men där det också handlar om detta med kulturmöten och kulturkrockar och integration. Men där vi även, så att där kommer vi, kom då och ställ den frågan. Ja. Vad tycker ni? Borde man diskutera de här sakerna tillsammans? Eller är det viktigt att separera? Och nu pratar vi bara jämställdhet och nu pratar vi... Jag tror att man måste göra båda sakerna. Man måste både utifrån värderingsmässigt prata dem samtidigt. Men sen måste man ställa mål och verktyg. För målen och verktygen ser olika ut för olika grupper. Jag kan bara inflika det. Att det som är väldigt populärt nu ute på företag är att jobba med diversity and inclusion. Och man liksom jobbar med fler frågor och det är ju bra. Men det vi ser är att jämställdhetsfrågan faller lite mellan stolarna. Och jämställdhet, då liksom pratar vi om halva delen av befolkningen ändå. Så att det är liksom ingen minoritetsfråga. Så vi försöker få företagen att jobba parallellt med olika typer av frågor. Men att inte liksom glömma jämställdhetsfrågan helt. Liksom. Upplever du att det finns det en ökad förståelse eller en minskad förståelse för jämställdhetsfrågorna idag? Jag upplever att... att man lite så här, men vi är förbi det här med jämställdhet. Vi jobbar med mångfald nu. Mm. Och att det blir ett sätt att sluta räkna. För att vi kan inte räkna mångfald. I våra rapporter också. Där tittar vi på kön för att där har vi tydlig statistik. Vi får inte mäta etnicitet i Sverige till exempel. Man kan titta på utländsk bakgrund. Men det är inte så lätt att komma åt den datan. I alla fall inte under en icke-vinstdriven organisation som kan köpa saker. Så att, vi tittar på kön. Och när vi har möjlighet tittar vi på utländsk bakgrund. Och sen kan vi titta på erfarenhet, bakgrund, kompetens relaterat till liksom vad du har gjort tidigare i ditt yrkesliv. Jag tror att du pekar på en sak där vi märkte i årets avtalsförhandlingar när vi diskuterade just en jämställdhetssatsning i industrin. Då vill våra motparter, de vill hellre prata om mångfald. Mm.
De vill prata om ett bredare. Vi kan inte bara prata kvinnor, men vi måste prata också etnicitet etc. Och vi upplevde då, rätt eller fel, men vi upplevde då att då blev mångfaldsdiskussionen ett sätt att faktiskt komma åt en konkret jämställdhetsproblematik. Alltså man använde vackra, fina ord och vacker diskussion för att faktiskt inte, eller egentligen inte vilja åstadkomma någonting. Så att det finns den där risken också. Lite lurigt helt enkelt. Lite lurigt. Ja. Har vi en, vi tar en publikfråga till, sen ska vi avsluta här. Finns det någon ett avgörande sista fråga i denna strid? Nej. Ja, Europeiska ungdomsparlamentet. Precis, ja. Då så ställer jag ju en passande fråga då. Hur kan ungdomsorganisationer hjälpa till i den här kampen? Vi är ju ändå de som tar till, alltså ungdomarna när de går i gymnasiet. Det är ju vi som är där när de väljer sina barn. Vad har vi för ansvar? Ja, de unga och de ungas ansvar, men också det, jag kan fortsätta där, för det är lite tydligt både på IF Metalls kongress och nu i LO-kongressen, så är det ju en generations, det är de yngre som driver fram att ni ska bli feminister och att det var föräldraförsäkringen individualiserad. Så, men de ungas, hur har man hand om dem? Ska det börja där? Ja, alltså det, jag har ju den osvikliga tron på att unga människor som organiserar sig, sen om det är i fackföreningar eller politiken eller vad det är, va? Det är där du får den stora förändringskraften. Det är där som, det är där du kan bygga för morgondagen. Ja, jag tycker jag är väldigt glad över de senaste fackliga kongresserna, sen det var en egen eller LO, där du ser just unga fackliga aktiva som faktiskt driver på. Det har varit lite för lite under 80- och 90-talet och den delen. Jag hoppas verkligen på en renässans för ungdomsaktivismen. Amanda, ser man någon skillnad bland vd-topparna och så här i generation, alltså finns en generationsskillnad? Jag tycker mig ändå se, särskilt då inom finanssektorn, att de vd:erna är lite mer på hugget och mer förändringsbenägna, men de måste ju också ha sina styrelser och ledningsgrupper med sig. Eller blir de unga killarna gubbar liksom? Ja, alltså nästa Anders, det kommer ju vara Niklas, säger forskarna. Aha. Vi får väl se om vi har ett Niklas-kretslopp här om några år. Vi hoppas på att bryta det. Jättetack Amanda och Anders för spännande, och jättetack publiken. Imorgon så ska vi ha ett frukostsamtal som handlar om hur ska vi få de unga att välja industrin, och då är det mycket utbildningsfrågor, så att vår gymnasieminister Aida Hadzialic, tror jag, kommer då till vår frukost. Så att det, vi fortsätter temat med de unga där som vi slutar med. Men jättetack. Och jag skulle gärna vilja tacka dig, Amanda. Nu ska du få den presenten som du redan har tittat på. Det är det som kallas ungdomliga entusiasm. Man tar presenten innan man genomför det då. Direkt när jag kom in, jag bara, vad är det där? Ja. Och nu får du den också. Det är härligt. Genom din medverkan här så, och andras medverkan på IF Metall seminariet, så bidrar du till att ge 20 000 kronor till svenska delen på UNHCR. Oj, wow. Tusen tack. Bra present. Tack så mycket för din medverkan. Tack snälla för att du kom.